I min nya kokbok, hur lätt som helst, finns det massor av enkla recept och mycket tips och tricks. Ett av mina favorittips är att använda stavmixern när man gör pannkakssmet istället för vispen. För då slipper man alla tråkiga klumpar. Och recepten, det är såna här, som till exempel världens godaste risotto som man gör i ugnen så man slipper allt det tråkiga rörandet. Eller silkeslen gnocchi med citron och smör.